Dags att titta lite grann på rubrikerna, motivation. Vi tar den där rubriken, får vi se här. Jag markerar den, det är den jag ska påverka. Där är det gjort. Här väljer jag faktiskt att använda den här som finns, rubrik 1, på det här viset. Och då får jag det där resultatet. Om jag vill, ni ser att den blev blå här, om jag vill så kan jag ju gå in och ändra så att det finns vissa formatuppsättningar här. Jag till exempel vill ha standard svartvit, då får jag tillbaka en svartvit färg där. Det kanske är det som är att föredra. Lite längre ner här så har jag en rubrik till, den där. Jag vill ha den som rubrik 2. Det vill säga det är en underrubrik. Och ser att så blev det. Nu hade jag ju samma standard och svartvitt så att säga. De här rubrikerna. Att jag går den här vägen, det beror på att när jag ska skapa en innehållsförteckning sen. Så går det lättare. Har man använt de här formaten som finns här uppe så görs den med automatik. Slut.